Vi ska titta på Dropbox-appen på iPad. Här behöver man koppla ihop, skapa ett konto på Dropbox och sedan så laddar man ner den här appen och sen är det bara att tuta och köra, kan man säga. Man har filerna i vänsterkanten här och vi kan ta en, här har vi en PowerPoint-fil och den dyker då direkt upp och så gör det med ganska så många filtyper. PDF gör det för alla Office-varianter och det gör det också för ljud och faktiskt för en del videoklipp också. Så att man kan se rätt så mycket i den här. Man kan då, om vi tittar högt upp till höger här, skicka iväg den här så man får en e-mail-länk till om man skulle vilja det. Man kan också då få en länk som man får koppla till sitt minidator, sitt clipboard. Och det kan man ju också använda då för att skicka via mail. Det blir då en sån här lång konstig länk som är så här, icke sökbar länk, men den är ju ändå i någon form publik. Vi ska titta här uppe på pilen i väg här, så kan man då öppna de här i andra saker som känner iPaden av här, vad det är för typ av dokument och vad den skulle kunna vara lämplig att öppna i. Så här kan man då öppna dem, till exempel CloudOn som då är en Office-redigerare på nätet, eller iCab Mobile som en annan typ av webbläsare. Eller få den uppläst i Big Text for Me. Skulle man då ta en e-bok till exempel istället, så skulle den ge andra typer av rekommendation, för den kan den inte öppna här, utan här ser vi då att den vill då öppna i Bluefire Reader eller i någon iBooks eller någon annan. Så att den anpassar och ser liksom lite grann vad som är bra. Man kan ställa in så att de kort man tar med iPaden direkt kommer upp till den här via Upload här nere. Jag har inte ställt in det så. Men då kan man få upp dem där. Man kan ha favoriter, då klickar man, tillbaka här, men nu tycker jag att det var bra, så kan man så ha en, klicka på den här stjärnan högst, nästan högst upp till höger för att lättare kunna se det här. Man får scrolla ganska så mycket, kan man säga, man kan ju hoppa lite i med bokstäverna också, men man får scrolla en hel del. Man kan också söka här uppe om efter vad man vill då. Det är en fördel. Ja, det är väl det man kan göra med den här appen. Vill man göra andra saker så får man använda sig av Dropbox.com, och om man vill dela filer på ett mer avancerat sätt. Men den duger ganska så bra. Så lycka till med att testa den här.